Det har varit flera trafikolyckor runt om i landet nu under dagen. Många ska hem från midsommarfiranden. Och det här betyder att det bildas långa köer ute i trafiken. Och med långa köer ökar också risken för olyckor. Nadja Norton, vår reporter på TV4, befinner sig ute på vägarna nu under dagen. Var befinner du dig just nu, Nadja? Nu står jag på infarten till Stockholm här på E4. Vi står på en gångbro vid Solna nästan, vid Hagalund här vid Hagaparken. Precis. Mm. Och som ni hör och ni ser här, det är en del trafik. Men det flyter på, det är inga köer in mot Stockholm just nu i alla fall. Du har varit ute nu under hela dagen. Hur har det varit mycket köer tidigare under dagen? Nej, vi var borta vid Norrtälje tidigare under dagen här. Det flöt på ganska bra där skulle jag säga. Det var vid något enstaka tillfälle som det blev en liten kö. Vad det beror på vet jag inte. Det var något lokalt tror jag bara. Det var bara på någon kortare sträcka. Så en del bilister då körde gamla Norrtäljevägen för att kunna komma ut på E18 igen. Men sen rullade det på därifrån så det var nog bara några kortare bitar det var bildades en kö. Men i det stora hela skulle jag säga att det har flyttat på ganska bra i alla fall. I alla fall där vi har varit liksom norrut åt det hållet och så man vill åka norrut eller söder in till Stockholm liksom, så har det funkat. Jämfört med tidigare midsommarhelger känns det som att den här midsommarhelgen har varit lite lugnare än vanligtvis. Ja, det känns som den har varit ganska lugn. Det har ju varit några olyckor både idag och igår, men inga liksom större. Det var ju en allvarlig igår utanför Västerås där på väg 66 där 3 personer dog. Men i övrigt så har det inte varit några större. Det var också en olycka idag på samma väg, fast mer i närheten av Västerås. En seriekrock med 5 bilar, men där var det ingen som ska skadas allvarligt. Så det har ju varit några incidenter, men ingen större allvarligt förutom den igår då, där 3 personer dog. Ja, du var ju ute vid den här väg 66 igår när den här tragiska olyckan där 3 män omkom. Och även idag har det varit en större olycka på samma väg. Hur verkade vägen när du befann dig på platsen? Verkar den vara olycksdrabbad eller osäker? Eller vad har du att säga om det? Nej, men jag fick intrycket av att vägen ändå var ganska säker. Det fanns både mitträcke och så här räcke på sidan, alltså vägräcken. Så att det kändes som att det var ändå hyfsad väg och asfalten kändes ändå rätt okej att köra på. Så jag skulle inte säga att den kanske är eller att den är liksom väldigt olycksdrabbad. Sen kanske det bara är otur nu att det har hänt 2 olyckor 2 dagar i rad på samma väg. Nu är det också vid 2 olika ställen. Den olyckan som skedde igår var vid Virsbo. Det är mer upp mot Fagersta. Det är mer norrut från Västerås. Den här olyckan som skedde idag, det är alldeles in till liksom Västerås och ett stort köpcenter, Erikslund där. Så den var mer in mot liksom själva staden. Det andra var mer utanför. Så att det är 2 skilda olyckor där och på 2 skilda. Liksom. Det är samma väg men det är olika sträckor där. Den ena var norrut och den andra var söderut. Nadja, har du hunnit prata med några bilister nu under dagen? Ja, vi stannade till vid en mack eller vägkrog vid Rimbo, vid Norrtälje-trakten där. Och då stannade jag till och pratade med några lite om läget och vad man tänker. Och många pratade just om det här och ta det lugnt och hålla avstånd. Och det är viktigt en sån här dag när det är mycket trafik, för det är ofta det som är. Att håller man inte avstånd eller ligger för nära, det är då det kan ske en olycka. Och kör man in i någon så kan det bli en dominoeffekt så att det blir liksom, man kör på varandra och så blir det bara fullbilar. Och det är så det uppstår också kö. Så jag pratade med flera av några och de säger så här hur de upplever trafiken och vad man kan göra. Hur tänker ni nu när ni är ute och kör? Det här är en av de större trafikhelgerna. Men det är bara så där lugnt och hålla avstånd och man behöver inte köra 110 om det är 110 liksom. Det är lite mer trafik och folk är stressade och kommer tillbaka till jobbet och alltså, så är det lugnt. I och med att vi är rätt vana med det så tänker vi att vi åker gamla vägar, vi åker kringvägarna runt. För att undvika att stå stilla så mycket som möjligt. Jag tänker att man vill åka hem i bra tid som möjligt. Så att det kanske inte spelar någon roll egentligen vilken tid man åker. Men vi försökte väl vara lite tidigare ute. Har du några knep om du blir stressad i bilen? Jag brukar ha lugnt musik och sådär. Inte stressa upp oss.
ta 10 djupa. Det är väl det. Ja, lite tips och råd där från trafikanter under dagen. Nadja Norton, ännu en gång, hur verkar läget där du befinner dig just nu? Börjar trafiken luckras upp lite eller är det långa köer? Nej, det är inga köer direkt här. Det flyter på rätt fint faktiskt här, så att det går att köra här utan större problem. Det är ju som sagt en del trafik, liksom, men det går att komma in till Stockholm utan större problem. Mm. Jag har Bengt Olsson på Trafikverket med oss. Nu är vi på telefon istället. Nu kanske det ska fungera lite bättre. Jag är med här också. Min fråga till dig var, så har det varit några större trafikolyckor förutom den som vi rapporterat om i Västerås nu under dagen? Ja, det är lite svårt att säga hur stora påverkan har varit under midsommarhelgen. Men det har varit ett antal olyckor varje dag i stort sett. Men det har varit inte några större som vi kan bedöma så här långt. E22 söder om Norrköping har haft en del kollisioner och flerbilskrocka. Sen så har vi också tittat runt omkring Stockholm, Södertälje. Men det är å andra sidan kan man ju säga att det var på midsommaraftonsdagen så att säga som det var mest då. Och det är som en vanlig helg om man säger så. Däremot så har vi Ölandsbron där självklart det är långa köer och det kommer nog vara ett antal köer kvar där under en period för att komma bort från Öland och tillbaka hem igen under dagen här. Så att Ölandsbron är en sån där klassisk kösituation som E22 sen får hantera. Ja, och på många håll så behöver det inte ens vara någon trafikolycka som är anledningen till att det är långa köer, eller? Nej, och det handlar ju mycket om det att det är ju ett litet antal vägar som där väldigt många människor med väldigt många fordon ska samsas och det är även så utanför storstäderna helt enkelt, speciellt nu här i Stockholmsområdet, Göteborg och så vidare där många är på väg hem samtidigt och då spelar det egentligen inte så stor roll att vägen är både bred, många filer och i bra skick för det kommer bli köer i vilket fall. Alltså, landets vägar är inte riktigt rustade för midsommarhelgen. Skulle man kort kunna summera det då, eller? Nej, men ja, det kan man också säga. Å andra sidan tror jag inte vi hade velat ha så många motorvägar överallt i Sverige heller. Nej. Men Bengt, vart någonstans i landet kan det vara svårt att ta sig fram som bilist just nu då? Har du några uppgifter om det? Ja, det är ju så att från Dalarna och midsommarfirandet där så kan det vara lite tjockt på riksväg 50 och riksväg 70. Det brukar vara de som är framförallt riksväg 70 brukar vara tufft så här dags. Men annars så tror jag det att man kommer nog mer stöta på köer och så vidare när man börjar närma sig storstadsområdena. Man klarar sig ganska väl med alternativvägar, precis som vi hörde i inslaget här, om du kommer längre ut från storstäderna. Vad ska man tänka på som bilist för att undvika att vara med om en olycka då? Ja, jag tyckte jag blev väldigt glad när jag hörde de här bilisterna som ni hade intervjuat att jo, men det är att hålla avståndet och hastigheten. Det är de sakerna som du som bilist kan påverka och där tycker jag också det att här gäller det också att vara tydlig i tid med när man tänker byta filer, svänga av och så vidare. Att man är tydlig på omgivningen så att man andra hinner läsa vad du tänker göra med din färd. Jag har ju tidigare sett rapporter om rapporteringar om att vissa bilister vänder när de märker att kön är alldeles för lång och kan åka i motsatt körfält och allt möjligt. Är det här någonting som har rapporterats om idag? Nej, inte. Tack och lov så har vi inte haft någonting sånt på motorvägar och de här mötesfria vägarna. För då blir det riktigt farligt. Vi såg sådana tendenser förra året när vi hade problem med motorvägsbron förbi Södertälje. Att man väl vände på motorvägen, men det är fullkomligt livsfarligt att göra det.
För att då är man riktigt illa ute. Mm. Bengt, jämfört med tidigare år, hur pass olycksdrabbad har den här dagen varit hittills? Alltså jag tycker, nu ska jag inte säga att jag har hela facit på Sverige hur det har varit, men i det stora hela så upplever jag de rapporter jag har fått in runt om att det har varit ganska lugnt. Man har skött sig ganska väl i det stora hela. De incidenter som har inträffat har huvudsakligen varit singelolyckor tidigt på morgonen eller sent på kvällarna. Och sen så har det varit några såna här kökrockar som har blivit när man har legat för nära varandra. Men i det stora hela jämfört med tidigare år så håller det med de indikationer jag har fått nu så ser det väldigt positivt ut. Jag tänker bara en sista fråga. Jag tänker att om jag vore bilist och befinner mig ute på vägarna så vill man ju ha snabb information om vilka vägar det är som gäller som det finns framkomlighet på. Hur kan man som bilist få den här snabba informationen förutom att titta på våran rapportering då självklart? Men... Ja, nej, jag tror det enklaste idag. Det finns ett antal appar som man kan använda sig av och ladda ner. Och då får man be någon som sitter bredvid i bilen att läsa den och i så fall. Jag tror det är det som kan vara här och nu informationen. Vi har tyvärr idag inte riktigt den här jätteexakta informationen varje sekund. Ännu. Men det är någonting som vi och försöker jobba med att tillhandahålla öppen information för att just kunna göra olika data eller telefonappar eller motsvarande tekniska digitala lösningar så att man ska kunna få det i bilen. Och det är väl inte så långt borta nu att det kommer att komma inom det närmsta året skulle jag tippa en hel del sådana lösningar. Mm. Men vi är inte där idag. Okej. Okay. Tack så mycket Bengt Olsson från Trafik.